jag tänker att det är ju inte alltid någon vågar säga någonting. Nej. Det är inte alltid som någon lyfter eller gör precis som du säger. Att, nej. Nej, men det där stämmer inte med min bild. Utan jag tänker så här. Ja. Om man då själv har råkat bli den där gnälliga kollegan. Tror du att man upptäcker det själv? Eller blir man bara oskön? Det är en jättebra fråga. Om man själv är jobbig. Ja, det finns ju vissa som upptäcker. Jag har faktiskt varit med om under en föreläsning när jag har pratat om det här. Att det har kommit fram en person och sagt. Oh shit, jag inser nu att jag är ju en sån där. Jag får ju ta och skärpa mig. Och det var ju väldigt fin insikt. Och som säkert hjälpte många. Både henne själv och många av hennes kollegor. Men sen. Jag vet inte det här med självinsikt. Därför att. Det finns ju många studier på det där. Med vad man själv tror. Och så här, en fråga var så här som jag kommer ihåg. Som man ställde i en stor studie. Tycker du. Är du. Medelintelligent, mindre intelligent eller det pratade vi om. Just det. Och alla, nästan alla, eller hur många var det? Jag kommer inte ihåg siffrorna, men typ en majoritet. 80% upplevde sig själva mer intelligenta än genomsnittet. Och samma sak med kreativitet. Då ställer man en sluten fråga som var så här: tycker du att du är mer kreativ än dina närmsta kollegor? Och 95% svarar ja. Och samma sak där tänker jag så här: tycker du att du är gnällig? Nej, men det tycker väl de flesta inte. Utan man är realist och man är liksom i alla fall ingen ja-sägare. Och du vet, då hittar man ju andra sätt. Mm. Men det är också viktigt att säga att det är inte så att de här som är engagerade i jobbet och som känner arbetsglädje, som vill framåt. Det är inte så att de bara säger ja till allt och tycker så här, åh, bra ledningen, bra, ja, ja, ja. Utan de ser ju också utvecklingsmöjligheter och ja, det här är nog vissa bra grejer, men tänk, det skulle kunna göra ännu bättre genom att göra så här. Det vill säga, man upptäcker ju också utmaningar. Mm. Så att vi får inte tro att, jaha, här får man inte säga vad man vill. För det kan också vara så här måste man säga ja till allting, annars blir man klassad som en gnällspik. Nej, men det, så ska vi inte ha det. Nej. För då stannar vi ju. Precis. Utan vi måste ju hitta den där avvägningen av att vi kan liksom hitta saker som skulle kunna bli bättre. Och sen ta gemensamt ansvar för hur kan vi göra det bättre.